Här är en övning om kraftmoment. En stel kropp som påverkas av kraft F som angriper en viss punkt. Då kallar vi linjen som den här kraften. Om man drar en linje här så kallas det verkningslinjen, line of action. Om man flyttar kraften så den angriper en annan punkt utefter verkningslinjen. Ändras dynamiken om man gör så här. Vad tror du? Ja, vi kommer att bevisa förflyttningslagen som säger att för en stel kropp så ändras inte dynamiken i det här ögonblicket då den här kraften angriper. Det man ofta förvirras av att man tror att ja, men om det hade varit så där så kanske den hade hänt någonting annat än om man hade gjort så där långt senare. Men det gäller alltså nu vad det som händer precis i det här ögonblicket. Och då ska vi bevisa förflyttningslagen att det inte ändras. Alltså här är en struktur där man har en kraft som drar här. Det kan vara en wire. Och det här är alltså ett exempelproblem. Man ska räkna ut beloppet av ett moment runt baspunkten O. Så vi vill ha alltså ett moment M vektor runt baspunkten O. Och man ska göra det på olika sätt. Så vi kan börja med att göra det direkt. Direkt betyder, vi kan kalla det sätt 1. Som ni har i boken. Det är direkt. Det vi gör då är att vi bara ritar en triangel. Så ser vi att det här kraften verkar här uppe. Och vi kan göra så här. Att vi sätter en rätt vinkel här. Och då vet vi att det som vi har fått givet är att det var 40 grader här. Då ser vi att det måste vara 40 grader här också. Enligt grundläggande trigonometri är inte med på det, så tänk efter noggrant hur man får fram det. På samma sätt, här måste vi också ha samma vinkel. Så alla de här vinklarna är lika. Här ser man till exempel att eftersom det här är 90 grader så är det här den vinkeln som är här, så är 90 minus 40 grader. Men då blir den här 90 minus 90 minus 40 grader, så vi säger 40 grader. Så kontentan av det här är att avståndet D, som är hela det här sträckan, ges av 4, för det var 4 här, gånger cosinus 40 grader. Därför att cosinus är, det här hypotenusen är 4 och cosinus är närliggande katet. Och så får vi plus 2, för det är 2 där, gånger, vilken trigonometrisk funktion blir det nu? Om det här hypotenusen är 2 så blir motstående till den här vinkeln, därför blir det sinus 40 grader. Och det här om man slår in det blir 4,35 meter. Och då blir momentet, om vi tar beloppet av momentet då, då blir det kraften gånger hävarmen. Så slår man in det här på miniräknaren så blir det 2610 newtonmeter. Så måste man alltid säga vilket håll. Ett moment är inte komplett utan sitt håll, men uppgiften så frågades bara för belopp. Om man vill veta så, så kommer det att dra så här. Och det här kallas medurs eller medsols. Och ibland så kan det räcka att bara göra en sån här pil och visa att det här momentet går så. Här ska man skriva med urs till exempel. Ett annat sätt att göra uträkningen på är en uppdelning. Så det här är ett annat sätt. Om det här var sätt 1 så är det här sätt 2. Och då översätts det att vi tar kraften. Vi kan kalla den, vi har inte sett det är någon namn hittills, men vi kan kalla den F. Så delar vi upp den i F1 och F2. Och de här är förstås riktiga vektorer. Och då ser vi att med elementär trigonometri så ser vi att beloppet av F1 är 600 gånger cosinus av 40 grader. Vilket blir 460 om man slår in det. Och F2 blir 600 sinus 40 grader. Och det här ser vi blir 386 newton. Så totalt så blir det 460
den första kraften. Den har hävarm. Om en kraft som drar ditåt, vad har den för hävarm? Jo, tydligen har den här hävarmen. 4. Plus 386. Vad är det för hävarm här? Om den här kraften är här borta och sen uppdelas, den här går ner. Vad är den för hävarm? Jo, den drar här. Och hävarmen är den här. Och slår man in det här så får man förstås då 2610 newtonmeter. Och förhoppningsvis så stämmer alla sätt. I boken ser de också två till sätt. Den lucka här som sitter fast i en punkt A i en kabel som går igenom, det två trissor här som den kan rulla fritt. Och då drar den här med en spänning T för tension. Och så är det en axel O som den får rotera kring. Och en vinkel täta som beskriver vinkel mot horisontalplanet. Så då kan vi rita den här separat, den här luckan, vad vi senare kommer att kalla friläggning. Så ser vi att vad är det för kraft som verkar i punkten A? Jo, den här spänningen fortplantas så att säga genom hela den här kabeln. Vi kommer att prata mer om det sen. Så det är verkligen den här spänningen som verkar här. Man kan säga att riktningen här, så vi kan ha en riktningsvektor. Så vi kan kalla en hatt till exempel. Och den här lilla vektorn är vi intresserade av att hålla reda på riktningen av som en funktion av täta. Så för att få ut uppgiften handlar om gör en graf av kraftmomentet som en funktion av täta. Så långt kommer vi inte komma i den här lilla lösningen. Men vi kan börja i alla fall. Så först är, vad är en lägesvektor från O till B? Ja, vi kan läsa av ganska lätt i figuren. Om jag hade skrivit ut det hade det kunnat vara lätt. Att det är 0,4 meter där. Och det pekar i Y-led, det vill säga J. Så kan man noggrant skriva enhet, om man kommer ihåg det. Medan den här är ju en halv meter. Men den pekar i snedriktning. Så det är cosinus theta gånger 0,5 som pekar i x-led. Och det är sinus theta. Så, j. Och då ser vi att vad blir avståndet mellan a och b? Lägesvektorn från a till b är r o b minus r o a. Och det här blir minus 0,5, för det är 0,5 som är i led cos theta. Och i y-led så har vi 0,4 här uppe minus 0,5 sinus theta, och allt det här var i y-led. Så ser vi att beloppet av den här lägesvektorn, det får vi av Pythagoras sats. Vi ska kunna ta skalarprodukten här med sig självt. Då kommer vi få det här i kvadrat plus det här i kvadrat. Sen tar vi roten ur det. Så det blir alltså roten ur de här två uttrycken. Så vi får roten ur 0,5 cosinus theta i kvadrat plus 0,4 minus 0,5 sinus theta i kvadrat. Och vi ser att för beloppet så spelar det ingen roll vad den totala tecknet är. Om det var ett minustecken här så blir det bortkvadrerat. Men det spelar roll vad relativa tecken är, som det här tecknet kommer att spela roll. Och där kan man sedan fortsätta utveckla och skriva om. Men poängen här kommer att vara bara att våran lilla riktningsvektor, när vi har gjort så här snyggt, så får vi ut den direkt genom att ta riktningsvektorn från A till B och dela med dess eget belopp. Då får vi en enhetsvektor. Så det här är en vektor som har längden 1 för att vi delar bort längden.